Att få ett fast jobb som musiker är väl egentligen det svåraste jobbet man kan försöka få. Inte ens en hjärnkirurg behöver börja skära i folk när de är 7-8 år. Men vi börjar spela när vi är mellan 4 och 8 års ålder. Det som driver oss alla tror jag är ju just den här känslan av att man kan alltid bli bättre. Allting ska klaffa. Vi ska leverera det uttryck som ger det bästa resultatet. Man kan likna det vid ett elitförband. Det är det ska vara. Högsta internationella nivå. Alltid. Det måste vara världsklass. Folk det va? Galet. Det spelar ingen roll vem man är. Så är det här coolt. Musikkåren är väldigt viktiga för sammanhang och inramning. Vad vore liksom ett stadsbesök utan musik? Överhuvudtaget när någonting ska ske som ska vara storslaget så behövs ju musik. Att lyssna på musik, det är ju något slags mänskligt behov vi har. Vi berör människors känslor, vi sprider glädje. Det tror jag är precis det vi vill åstadkomma. Att för en liten stund få förgylla den enskilda människans liv. Försvarsmusiken har ju en naturlig roll sedan väldigt lång tid tillbaka i det svenska försvaret. Våra uppdrag är statsceremonier, förbandsceremonier och publika spelningar, konserter. Årligen gör försvarsmusiken över 1200 musikinsatser och det är en väldigt stor volym. Vi har en organisation som är väl anpassad att leverera allt detta. Kärnan i vår verksamhet är våra 3 professionella musikkårer, Försvarsmaktens fältartister, våra 25 hemvärnsmusikkårer och våra 2 avtalsmusikkårer. Det här är ju det sjukaste. Det spelar ingen roll när man kommer. Så är det alltid någon här att spela. Trumpet. Eller något jävla någon tuba eller trombon eller något. Alltid alltså. Det är helt knäppt. Oftast börjar vi liksom verksamhet vid 10. Och då har de redan varit här och övat i typ 3 timmar. Och är det en sån här dag då vi börjar 8, då är de ju här 5:30 kanske. Det är en av få beridna musikkårer i världen som finns kvar. Det finns ett fåtal andra ridande musikkårer. Men de är i princip alltid stillastående. Men vi rider och spelar. Så våra slagverkare exempelvis som har pukhästen. De styr ju den stora jättehästen med sina fötter. Så att det är ju unikt. Jag är så att säga spindeln i nätet här. Så man vet aldrig vad som väntar. Det är sociala medier. Man är scenmästare. Marknadsföring förstås. Man riggar ljud.
otroligt varierande. Det liknar ingenting någonstans. Du ska ha ett jävla starkt psyke skulle jag säga för att jobba här. Det krävs ju lite mod för att gå in i en box med en 600-700 kilos koloss till häst. Och sen får du inte vara rädd och jobba med kroppen. För här är det ganska hårt jobb. Allt som du inte gör som vanlig musiker får göra här. Musiken har ju varit konstant närvarande genom hela min uppväxt. Jag är uppvuxen mer eller mindre i en symfoniorkester. Så att man kan tro att steget till att bli musiker kom ganska naturligt. Men det satt långt inne. Konkurrensen är ju det som avskräcker de flesta. Det har ju alltid varit tufft. Och det blir allt tuffare och tuffare. Men jag vågade till slut. Efter 3 år på Musikhögskolan sökte jag jobbet hit. Marinens musikkår är Sveriges äldsta, med anor från 1680-talet. Det är ett enormt kulturarv att bära med sig. Vi är ju en marscherande blåsorkester. Det jobbar 30 yrkesmusiker. Vi är en ganska liten kår om man jämför med vår systerkår Arméns, som är nästan det dubbla. Vi har 53 anställda musiker och vi är en paradmusikkår. Jag svarar för allting som musikkåren gör stående och gående. Och det innebär i praktiken parader, ceremonier och figurativ marsch. Regementsrumslagarstaven är ett kommandotecken. Det är med den som jag berättar för musikkåren vad vi ska göra. Jag visar när vi ska börja spela och när vi ska sluta spela. När vi ska svänga och åt vilket håll vi ska svänga. Det finns tecken för nästan allting. Det gör att vi kan göra ganska mycket saker med stor precision fast vi samtidigt spelar. Den musik som vi framför är ju förstås marscher. Sen på slottet har vi en programpunkt där vi kan göra en konsertdel. Då försöker vi tala till publiken, att möta dem genom att spela musik som de känner igen just nu. På slottet, då kan vi spela i princip vad som helst. Allt från ABBA till Sara Larsson. Hur är det möjligt? Ja, men det är omöjligt att välja sig. Det är så jävla bra. Men sen gör vi egna konsertproduktioner. Och det kan ju verkligen variera. Det är ju allt ifrån stora galakonserter
med sångsolister och liknande. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. Till familjekonserter hemma i Karlskrona. Vi spelar ju nationellt och internationellt. Vi är liksom överallt att spela. Vi brukar säga att vi ska spela från koja till slott. Alltså ena dagen så är det verkligen i en koja. Eller framför en sten. Och dagen efter så är det på liksom Kungliga slottet. Vi spelar väldigt mycket. Ibland har vi flera spelningar på en och samma dag. Det kan vara en ceremoni på morgonen. Och sen avslutas med ett tapto. Här rasar jobben uppifrån. Det kan ju komma väldigt mycket på samma gång. Hinner inte vår systerkår ta ett gig så sätter vi oss på flyget. Så vi samarbetar och hjälps åt. Göran, vi har en leverans med instrumenten till hemvärnsmusikkårerna. Det här är bedömt de bästa fodralen som finns på marknaden. Ja, men det är bra. Här håller vi leveranstakten som sagt. Ja, det är superbra. Hemvärnsmusikkårsystemet är ju väldigt viktigt för oss. Det är en betydande del spelningar som de tar hand om. En stor del av hemvärnsmusikkårerna ligger på en så pass hög nivå att det kan genomföra musikinsatser utomlands. Oh my god. Så sjukt stora redan. Är det så här bra? Ja, man säger det. Det känns väldigt bra att vara här. Det är ju då Musikfestes Bundeswehr, där Hemvärnets musik och Östergötland har fått chans att vara med som de svenska gästerna. De tyska musikkårerna som är här är ju helt professionella. Vi är ju här lite för att visa att det svenska stålet biter och att vi har en väldigt stark frivilligverksamhet i Sverige. Det är en helt annan setup än vad jag har varit med om innan. Vi har ju en gammal tradition med musik i hemvärnet. Och just nu för tiden så har vi 25 musikkårer i Sverige. Spritt från Luleå, Boden, ända ner till Skåne. Och det innebär att vi har en bra spridning och kunna verka då musikaliskt i fredstid, kris och krig. Det märks att vi är här nu. Det är jättekul, jätteroligt att se. Det är inte alls många kårer som gör figurativ marschprogram, inte alls. Och det tar ju lång tid innan en kår lär sig. Vi råkar ha alla delarna som krävs för att göra ett sådant här uppdrag. Jag har verkligen jobbat för det i flera år. Du börjar gåshuden komma här, va? Det är en stor gemenskap. Det finns en stor spännvidd i ålder. Och den mixen tror jag är väldigt bra. Fint! Man stöttar varandra, man har olika erfarenheter.
som gör att man liksom skapar en trygghet. Känns det bra? Känns det bra? Vi kan bara göra fred. Exakt. Jag blir väldigt nervös ibland och man kan alltid gå och prata med någon liksom, som hjälper en att lugna ner en, hur man ska tänka och allting. Det är en väldigt trygghet. Det finns en jävla ambition. Det är inte så att det är okej, utan nej, vi ska bli lite bättre. Nu tar vi från takt 2 igen. Från takt 2 igen. Alltså det engagemanget. Ja, de gillar musik. Det var musiken som lockade. Jag har alltid haft intresse av musik. Jag har ett förflutet som professionell dödsmetallsångare. Då. Det där är Sam, vår nya pukhäst. Hej Sam. Ja, det är så fint. Ja, men jag får ibland nypa med armen. Alltså du får ju jobba med människor, du får jobba med hästar, du får jobba med musik. Jag kan komma hit på morgon och det första jag gör är att klappa 5 hästar. Och sen så går jag förbi musikkorridoren. Det spelar ingen roll vilken tid på dygnet det är heller. Om jag är här före klockan 6 på morgonen så är det alltid någon där och spelar. Det är ju inte ditt vanliga kontorsarbete det här. Vår huvudsakliga syssla är ju att spela. Det är det vi ska göra i krig och fred. De flesta här har ju studerat i mer än 5 år. En vanlig dag är indelat ofta i 4 reppass före och efter lunch. Får jag bara utan slagverket direkt på takt 3 en gång. 2. Alla med? Det är ju väldigt fysiskt att spela blåsinstrument. Man spelar mer och längre sjok än vad man gör i en symfoniorkester. Då har man soloinsatser, men sen har du paus, för då jobbar stråket. Här är klarinetterna stråket, så att man spelar ju hela tiden. Bra. Bra, mycket, mycket bättre nu. Vi lämnar den, det blir fint. Nästa, tack. En gång till. Om man står och dirigerar där så är det vimlar ju av högskolepoäng. Och det kan vara bra att tänka på. Men jag förväntar mig att de alltid presterar på sin absolut högsta nivå. Jag får inte accenten på andra fjärden att fungera. Och det är mitt jobb att se till att det adresseras hela tiden. Och det kan vara krävande och det kan vara jobbigt liksom. Man kan ju nöja sig med att men det är okej. Nej, jag kan inte göra det. I 42 så blir vi trögare och trögare. Okej? Så att det förberedande arbetet är enormt tidskrävande.
För mig är det sceniska uttrycket väldigt viktigt. Jag vill hitta rätt mellan någonting som har en väldig pondus och har ganska mycket klipp i sig, men samtidigt är värdigt och lite avspänt och också mänskligt. Militärmusiken är ju inte bara till för örat, det är också till för ögat. Snyggt. Precis, hela tiden håll kontakten med honom. Det är stora djur vi håller på med, att ha kontroll på hästen och samtidigt spela liksom på professionell nivå. Det är ju framförallt den största utmaningen. Men det är väl det som många frågar. Hur kan du göra båda samtidigt? Ja, det undrar man också i början. Hur fasen man ska få till, för det är ju jättesvårt såklart. Det här är bra, ja. Precis. Passa överlivet igen lite bara, Solpe. Stolen du brukar sitta på, den står inte still nu plötsligt. Och stolen har plötsligt egen vilja också. Det är ju som ingenting annat. Ny galopp när ni kommer mot väggen igen. Våra musiker, de är ju inte utbildade ryttare innan de kommer hit oftast. Att då i vuxen ålder lära sig rida. Det kräver väldigt mycket mod faktiskt. Det är ju som att öva på sitt instrument. Det är att öva på att rida. Det är nog svårt att sätta sig in i just hur mycket tid som läggs ner. Det finns ju den här ökända repliken att missar du en dags övning så märker du det. Missar du 2 dagars övning så märker kollegorna det. Missar du 3 dagar så märker publiken det. Vår arbetsdag slutar ju sällan. För att vi måste ju hålla igång och öva. När det gäller figurativ marsch så ska det fungera koordinationsmässigt, men också att man har en känsla för det sceniska uttrycket och att vi faktiskt gör mer än att bara spela på vårt instrument. Här kommer det igen. Och höger! Här är det jag som gör koreografin och studerar in det. I musikernas noter skriver jag in förkortningar så kan de se på exakt vilken ton ska jag göra vänster om och när ska jag börja gå framåt igen. Det brukar vara ungefär 1000 kommandon per marsch. Behövde ni anpassa någonting på slutet eller? Möjligen lite grann, men inte mycket. Ja. Så handlar det mycket om att repetera det. Tack! Samma igen! Nöta lite. Målet är att det ska vara omöjligt att göra fel. Då sitter det. Försvarsmusiken har ju varit mer klassisk militärmusik och statsceremonier och det har ju inte varit riktigt det vi har gjort. Vi är verkligen underhållare
lite rock'n'roll. Vårt uppdrag det är att personalvårda. Vi kan ge tröst men också hopp, ork, styrka, påminna om att man är människa. Allt det där som musik och komik kan göra med oss människor. Sist jag gjorde det här så valde de nummer 2. De blev supernöjda. Okej, då ska vi se. Det blev korttrick. Ja. Så då blev det inte något av de andra. Kan jag ge nästan superbesviken nu kan jag säga. Jag har hållit på med trolleri i hela mitt liv. Jag är intresserad av stand-up comedy. Sen så blev det lite min grej att blanda stand-up comedy och trolleri. Kort är lite min specialitet. Whoops. Jag har blivit svensk mästare i kortmagi en gång i tiden. Det är lite speciellt att dra på sig den här uniformen från det civila. Men det roliga är att man gör det i en grupp. Allt från hårdrockare och schlagerartister. Vi utbildar ju till befattning. Man skriver ett frivilligavtal. Och man måste gå kurs för att få göra uppdrag som fältartist. Det är en väldigt kort kurs, men oerhört intensiv. Pang! Stora tallen, kom fram! Han skjuter! Nej! Det är en fullmatad vecka. Vi har fått prova att skjuta lite grann. Vi har gjort övningar. Lära sig rädda varandra ur situationer. Bra där. 1, 2, 3. Om man ska åka på någon mission att det värsta skulle hända händer. Det kan vara bra att ha någon slags erfarenhet. Så det har varit mycket teori, fått lära sig om Försvarsmakten i stort. Men det här politiska kriget fortgår ju, propaganda med mera. Hur ska vi skydda oss mot det? Och sen på kvällen så är det shower. Under duken så finns det ingen kortlek alls. Under den här duken så finns det bara en citron. Skär upp den här citronen bara pyttelite grann så här. Så ser man att det faktiskt finns någonting i. Det är ett spelkort. Det är rutor 3. Behålla den som en liten souvenir. Ni inger framtidstro, ni inger trygghet och ni vårdar min personal. Och det finns inget finare. Tack ska ni ha. Jag tänker mycket på hur musik kan öppna dörrar i oss. Det fascinerar mig och att kulturen har ju haft den kraften i årtusenden. Det är energigivande. Och det hoppas jag att vi kan få vara i många, många år till. Nu är det nära. Det är spänd förväntan. Musikår. Ska det bli roligt? Ja! Ska det bli roligt? Ja! Ska det bli roligt? Ja! Jag måste bara dra ner så jag kan röra mig. Kan man andas? Det kan vara bra att kunna när man står så.
Man kan inte fatta det riktigt ännu tror jag. Det kommer kännas verkligt när det väl är dags. Helt sjukt. Ja. Det är ju det här man har sett fram emot i år liksom. Ja, det är årets höjdpunkt. Ja. Ser det bra ut? Det ser jättebra ut. Känns det bra? Det känns bra. Jag känner mig redo. Nu är det bara att göra som vi brukar. Men sen kommer ju pirret också. Det är som 1000 myror i hela kroppen. Nu kör vi! Det är bra. Nu kör vi. Det här är ju anledningen till att man vill ha konserthus med en hiss rätt in på scen. Eller en kaj, ännu bättre. Det är ju snålt om tid. Det är trångt. Och det är jävligt. Inför en konsert så är det fortfarande lite så här härligt pirrigt. Man har ändå jobbat för att nå det ögonblicket. Men det brukar vara en härlig så bubblande stämning. Lite sockerdricka i benen. Nu är det dags igen. Årets Vasakonsert. Alla sinnen är på max. Då vill jag bara vara där i det som ska göras. När ridån går upp, då är det ju bara att försöka sluta sig i våran bubbla. Det är tjänstemin på, fokus framåt. Då är det ju bara vi som gäller. Man gör otroligt mycket grejer för att få det liksom klaffa. Så när det väl spelas och musik kommer känner jag bara liksom tacksamhet och glädje. För det är en jävla ynnest, så är det. Det är så otroligt många olika känslor. En känsla av eufori. Att man blir överväldigad av musiken. Och att jag får vara mitt i det. En stolthet över att vi gör det här tillsammans. Jag hoppas att man känner att man får någonting själsligt som man kan bära med sig. Att leda den här verksamheten, det är en förmån. Det går in liksom i själen på något sätt.
Spelningarna håller alltid en väldigt hög klass. Men det är liksom det ytskiktet som är oerhört bra. Men jag vet ju vilket arbete som krävs bakom alla delar för att få ihop det här. Över ett år köra verksamheten med 1700 personer. Det är ett jättemaskineri för att få det här att fungera på toppnivå. Men då blir jag stolt faktiskt. Och glad och nöjd.